I skogarnas djup bor skuggan och tystnaden slumrar där. Och viskande bud från bygden den suckande vinden bär. Och molnen kommer med vinden och solen skymmes därav. Och fåglarnas röster tystna och luften är tung och kvav. Kan hända om nya illdåd, han viskar i klyft och mo. Om människors hetska strider, om brott och om bruten tro. Jag vet blott att vemodslöjan sig sänker kring furans grud. Och källan och bäcken mörkna när vinden går fram med bud. Det är liksom onda ögon jag såg ibland snårens nät och hörde ibland bakom mig som tassande lömska fjät.